Det är jäkla kul att åka slalom igen, men det är också sjukt ovant. För det krävs så jäkla mycket power, för skidorna svänger så jäkla mycket och ger så mycket kraft tillbaka. Så det blir så här, man flyger runt, så man känner så här, man har inte den här spänningen som behövs. Nya loggan på med Red Bull-loggan inne i Vandea-loggan, så Vandea Red Bull Sports.